Om det är någonting som jag är lite less på så är det det här hela nervsystemsförhållningssättet förhållningssättet till komplex PTSD. Man pratar om stressreaktioner och amygdala sympatikus aktivering och allt, allt vad det är. En annan sak som jag är lite trött på så där, det är diagnoskriterier. Alltså den här listan på symptom där visst många ska vara uppfyllda. Och är de uppfyllda så har du diagnosen. Och det, det, det finns få saker som kan vara så missvisande. Jag pratade med en, en vän idag och diagnosen borderline kom på tal. Jag har hört borderline beskrivas flera gånger som en generell emotionell instabilitet. Och för mig så är det inte, vad det, alltså det, är inte det det är. Utan det är en form av personlighetsorganisation. Alltså personligheten är organiserad på ett visst sätt. Och därmed så kommer vi in på temat för det här avsnittet och det är Komplex PTSD eller kumulativ trauma och dess effekt på personlighetsorganisation. Så bara lite så här basic. Vad är komplex PTSD och kumulativ trauma? Komplex PTSD, komplex posttraumatisk stress är en diagnos, den finns inte med i diagnosmanualen än, men den kommer väl att göra snart. Som beskriver en posttraumatisk stress, en stress som man upplever efter en komplex traumatisering. Och vad är en komplex traumatisering då? Till exempel när man växer upp i en familj där det finns missbruksproblem. Eller någon förälder har sådana aggressionsproblem att den här föräldern använder våld. Eller Det förekommer andra saker som upplevs så stora och ohanterliga så att vi helt enkelt inte klarar av att förstå och hantera det på ett sätt som ja, då inte kräver en överanpassning. Vilket innebär själva definitionen av en kris eller ett trauma. Och Det här inträffar kanske flera gånger i veckan. Då kan vi börja prata om en komplex traumatisering. Men nu ska jag förklara krig litegrann här mot komplex PTSD. För det tillstånd som uppstår som blir följden av en komplex traumatisering är så mycket mer än posttraumatisk stress. Så kallade PTSD det är en, en generalisering och en förvrängning på det grövsta. Och det är väldigt väldigt missvisande. För då går människor oftast in och tittar på symptom på Klassisk PTSD, flashbacks, mardrömmar om det som har hänt. Det kan man ju ha, även med komplex PTSD. Och Följden blir ju ofta att man inte känner igen sig i hälften av symptomen. För att Det har gått så lång tid, så de här akuta stressreaktionerna de, de har lagt sig. Men Vad är det då som blir kvar när den har lagt sig? Vad är problemet? liksom? Problemet är att en komplex traumatisering och likaså kumulativ trauma, jag ska beskriva det också snart. Leder till det som kallas utvecklingstrauma. Det är alltså ett trauma som stör utvecklingen, den psykologiska utvecklingen. Och därmed är personlighet strukturerande. Så min poäng är att komplex traumatisering leder till utvecklingstrauma som i sin tur är personlighetsstrukturerande. Det gör någonting med vår personlighet. Kumulativt trauma, det är när man har upplevt saker i barndomen som inte upplevdes som ett trauma när det hände. Det kanske var liksom att pappa var helt ointresserad av allting som du tog med dig hemifrån slöjden. Eller det var liksom ett allmänt ointresse, men inget mer än så. Man kanske hade velat haft mer av, av pappas närvaro. av beröm. Man kanske hade velat fått höra att fan vad du är bra en gång. så fick man inte det. Och Så händer det någonting varje dag som, som man blir påmind om att det här inte händer. Så är man besviken. Och, men livet går och man, man tänker inte på det här. När man är med om x antal såna här återkommande dysfunktionella samspel med, med vuxna så blir det också personlighetsstrukturerande. Men det är alltså subtila små saker som läggs på hög. Liksom, kumulativt trauma. Men då för att förstå liksom, oss själva så kanske vi ska titta lite grann på hur man beskriver personlighet och vad det är inom psykoanalysen. Den klassiska synen på personlighet är att den uppstår som ett resultat av vår psykodynamik. Och psykodynamiken uppstår som ett resultat av samspel och konflikt mellan olika komponenter, olika skikt och strukturer i sinnet. Och då pratar vi inte alltså hjärna och nervsystem här utan det här kallas för metapsykologi. Meta betyder ju utanför. Och det är en, en hjälpteori skulle man kunna säga. Ett slags användargränssnitt för, för att Kunna analysera och förstå, och i det här fallet, personlighet. Då. Och Klassiskt inom någonting som kallas för jag-psykologin eller egopsykologin Så har man delat upp människans metapsykologi i tre grundläggande delar. Sen finns det fler delar i de här. Men Grovt så har vi, vi har en del som Freud kallar för Detet. Som innehåller alla drifter, alla behov känslor, allt sånt här rått djuriskt. Som är automatiskt och som, som liksom vill saker. Man brukar säga att detet utgår från lustprincipen. Och har som högsta mål egentligen att uppleva så mycket njutning och så lite olust som bara möjligt. Den nästa stora delen av metapsykologin är jaget. Och när jag undervisar i det här så brukar jag rita på en whiteboard ritar detet i botten som en cirkel. Och så jaget ovanpå. Jaget, det är liksom det vi menar när vi säger jag. Det är genom jaget som vi upplever nuet. Vi upplever kontakt, all kognition, fantasi. Allt medvetet egentligen. Och om detet är till stor del omedvetet för oss och bara är någonting som, som händer och som vi upplever mest som sensationer i kroppen och sådär. Så är jaget till stor del medvetet. Men jaget har också en omedveten del som handlar om försvarsmekanismer. För jaget behöver nämligen liksom hålla detet i schack. För annars skulle vi ju ställa till med någon form av allmän ödeläggelse dagligen. Jaget utgår ifrån realitetsprincipen och har som huvuduppgift och anpassa detets impulser till vad som faktiskt är möjligt. Sen den tredje delen kallas för överjaget. Överjaget utgår från moralitetsprincipen och är den delen som innehåller rätt och fel, livsregler, moral, liksom etik. Och det är en del som vi ärver. Det är den delen som till störst del är kulturell som kommer från föräldrarna. Och just här så kan vi faktiskt gå in och dela upp överjaget i två delar. För det finns nämligen någonting som kallas för det ideala självet. Och det handlar om den som vi anser att vi är när vi är som bäst. Den ultimata versionen av mig själv. Det är liksom det ideala självet. Och det strävar vi liksom omedvetet emot. Och det värsta är att vi får inte liksom välja det här ideala självet. det är någonting som vi också får till oss. Och när vi inte kan liksom leva upp till det här ideala självet, då straffas vi med skam. Den andra delen, det är samvetet. Om det ideala självet symboliserar den arga pappan så är samvetet den ledsna pappan. Som inte är arg, men bara besviken. Och genererar skuld. Skuldkänslor. Och jaget ska liksom, som någon slags domare i hockey eller något sånt, här, hålla, hålla koll på att det är ett schysst spel mellan detet och, och överjaget. Att överjaget inte trycker ner detet för mycket. Och att inte detet får alldeles för mycket utrymme. Så vi börjar gå emot lagar och regler och normer. Och, och det som händer liksom när detet vill någonting som står i konflikt med överjaget. Då uppstår ett mentalt, emotionellt tryck som vi kallar ångest. Ångest är liksom i regel allt som oftast ett resultat av en sån här inre konflikt, brukar man kalla det. Så det är En konflikt mellan ett, ett behov eller ett vill och någonting som man borde eller inte borde. En regel. Konflikt mellan hjärna och hjärta. Och för att inte det här ska liksom störa oss för mycket eller bli alldeles för ångestframkallande så använder jaget då försvarsmekanismer för att hantera den här ångesten. Och det är sättet som jaget hanterar de här naturliga inre konflikterna. Vi vantrivs i kulturen, sa Freud. Han skrev en bok som heter så, eller en essä. Han menar på att vår kultur är ju väldigt hämmande. Det finns ju jantelagen och tabu emot svaghet. Och det finns ju massa saker som är knäppt, som går emot vår natur. Det, det kommer ju att uppstå. Det spelar ingen roll. Man kan ha en, hur funktionell familj som helst. Vi kommer att ha de här konflikterna och vi kommer behöva hantera dem. Och Sättet som jaget hanterar de här konflikterna på. Det ger den här liksom dynamiken som i sin tur avgör personligheten. Och Det är som man beskriver personlighet genom en gren av psykoanalysen som kallas jagpsykologin. Sen beskrivs det lite annorlunda genom objektrelationsteorin. Men det är samma princip i stort sett. Att det är ett samspel och, och konflikter mellan olika delar av ens inre värld. Men jag har tjatat om det här med att en komplex traumatisering är, är personlighetsstrukturerande. Men vad är, vad är en personlighetsstruktur? Vad är det i det här som jag nu beskriver? Vad är det som liksom, det här utvecklingstraumat påverkar egentligen? Det är två saker. Det är Jagets generella integritet. Det man brukar kalla jagstyrka. Om vi tänker oss att vi har tre stycken upplevelsemässiga områden att skilja mellan. Det som är utanför oss. Det som är i kroppen. Det som känns i kroppen. Alltså det kurrar magen när man är hungrig. Man får ont i knät om man slår i det. Och så den, den mentala världen. Med tankar och bilder och fantasier. Och så tre områden, det yttre, det inre och det tankemässiga. Och Det kan man ju tänka sig att det är en självklarhet att kunna skilja mellan de här. Men jag-styrkan handlar bland annat om, nu förkortar jag den här historien lite grann. Men en av de viktigaste funktionerna är att upprätthålla gränserna mellan de här zonerna eller områdena. Så att vi inte upplever tankarna som en del utav det som är utanför oss. Eller det som är utanför oss som en del av det som är i oss. När de här barriärerna, gränserna mellan de här områdena upplöses. Jag ändrar helt eller nästan helt, då pratar vi om psykos. Och faktum är att ibland är vi ganska mycket närmare det man skulle kunna kalla psykotiska eller prepsykotiska. Pseudopsykotiska, jag vet du. Om du har varit ute och gått i skogen och lyckats skrämma upp dig själv att det är någon där ute eller det finns någon, någon monster eller mördare eller någonting. Och så lyckas man liksom, jag kanske till och med skrämma upp sig själv så mycket som man börjar springa. Och då har fantasin delvis liksom blivit en del av det som är utanför. Och ju mer rädd och stressad man blir desto sämre blir jaget på att hålla ihop de här gränserna. När man tittar på film så hamnar man i regel i lätt eh, trans om man är mottaglig för det. Är man helt oemottaglig för, för hypnos då brukar man inte gilla film. Men när man upptäcker att man sitter och spänner sig. När den här actionhjälten springer ifrån någon explosion och ska hoppa över ett staket eller vad det nu är. Och precis hinner. Och bara får en liten reva i byxan. På taggtråden där som han hoppar över. Man märker liksom att man sitter och spänner sig. Då har liksom yttervärlden blivit en del av det inre. Lite grann. Så jag-styrkan. Jagets funktion går ut väldigt mycket på verkligheten. Gränserna mellan de här upplevelseområdena. Känslan av att vara verklig och känsla av verklighet. Och dessutom en känsla av att vara i verkligheten. Man brukar säga också att känslomässig reglering. Bland annat då genom att hantera de här inre konflikterna. Men generell sundhet vad gäller och vara tillräckligt med, i kontakt med kroppen så att man känner i, i tid. Man bara blir irriterad så att man inte bara råkar slå någon på käften för att man blir förbannad utan man, man känner att liksom, nu ska jag nog lugna ner mig lite grann här. Den här känslomässiga regleringen sker på lite olika sätt. Men beroende på då jagets funktion, jagets styrka, hur, hur pass stor den är. Är det liksom en, en tät barriär mellan de här upplevelseområdena utanför mig, innanför mig och tankar och det mentala. Jag har en känsla av, av, av verklighet och vara i verklighet och jag har en god kapacitet för känslomässig reglering. och ja, Då kommer de här inre konflikterna upplevas på ett förhållandevis milt sätt. Och drar vi det till sin spets, alltså där jaget har sån liksom låg integritet så att det man pratar om psykos, alltså man är benägen liksom att sammanblanda fantasi med verklighet. De här barriärerna är kanske inte icke-existerande men, men de är väldigt perforerade, väldigt genomsläppliga. Då kommer vi uppleva väldigt hög ångest, väldigt mycket jobbiga känslor, svårhanterliga situationer, intensiv rädsla. Även någonstans i mitten mellan en väldigt hög jagstyrka som brukar kallas för neurotisk nivå av personlighet. Där i mitten, om du inte redan har räknat ut det, så brukar det kallas borderline. Mellan neuros och psykos. Och De här tre liksom nivåerna utav jagstyrka det brukar man hänvisa till som personlighetens utvecklingsnivå. Och Det är de här tre, neurotisk, borderline och psykotisk. Och Ju närmare psykotisk det så jobbigare upplevs de här inre konflikterna och kräver ju då också av jaget att det använder kraftigare och kraftigare försvarsmekanismer för att, för att liksom lyckas hantera ångesten på något vis. Man brukar prata om mindre adaptiva försvar. Mer adaptiva försvar och de mest adaptiva försvaren. Ett mer klassiskt sätt att uttrycka det är primitiva försvar. Neurotiska försvar och mogna försvar. Primitiva försvar det är sånt som till exempel splitting. Vilket innebär att man bland annat ser andra människor som alltigenom onda eller goda. Man delar upp allting svartvitt. Världen blir ju rätt enkel på det sättet. Ett annat primitivt försvar är projektion. Som en typ av projektion är att tillskriva andra människor ens egna känslor. Jaget Hantera till exempel detets av överjaget oacceptabla tankar, känslor eller fantasier och placera det utanför i andra människor. Så det är inte jag som är pervers utan det är alla andra som är sexfixerade och så. Förnekelse, dissociation, att agera ut, smälla i dörrar, stänga saker. Att vara passivt aggressiv är också ett primitivt försvar. Förnekelse kan ju vara mer eller mindre adaptivt beroende på hur pass mycket man förnekar verkligheten. Exempel på neurotiska försvar som de flesta använder är isolering. Att separera känslor från idéer och händelser. Jaget förtränger känslorna men tankarna är medvetna. Intellektualisering. Att använda fakta, logik. För att undvika obekväma känslor. Rationalisering. Att rättfärdiga beteenden. För att undvika obehagliga sanningar till exempel. Förskjutning. I vardagligt tal att ta ut det på någon annan. Att liksom omdirigera, eller vad säger man? Rikta känslorna och impulser mot ett mer neutralt objekt eller en person. Varför är det de nära och kära som får mest skit? Ja, det är för att vi inte är lika rädda att de ska försvinna. Vi känner dem, vi vet ungefär vad vi får för konsekvenser om vi behandlar dem lite taskigt. Men chefen vet vi liksom inte riktigt om vi skulle få jobba kvar om man uttryckte sin egentliga ilska. Då tar man med sig den hem och förskjuter den på sin partner. Ett annat mer avancerat exempel på förskjutning är fobier. Man har placerat liksom den här jobbiga känslan, till exempel, som man fick den här gången när ens partner blev för full och helt enkelt gav en, en örfil, en smäll. Och det här blev så jobbigt och situationen blev så otroligt svår att lösa så att jaget försköt den rädslan som man egentligen känner gentemot sin partner till en spindel till exempel, som man inte ser lika ofta. Mogna försvar, det är sånt här som humor till exempel. Att undertrycka, härbärgera, alltså hå hålla inne, hålla ner, hålla tillbaka. Att undvika negativa känslor genom att hjälpa andra. Det som brukar kallas altruism. Eller sublimering. Att använda aggressionen på gymmet istället för till någonting destruktivt. Eller varför inte måla en tavla? Att istället för att göra någonting destruktivt så gör man någonting kreativt. Man kanaliserar impulser och känslor in i mer socialt accepterade beteenden. Om vi sätter det här i relation till jagets funktion, de här tre utvecklingsnivåerna, neurotisk, borderline och psykotisk. Så det här med, med alltså försvarsmekanismer är väldigt rörligt. Så någon med borderline kommer ju använda mer adaptiva försvar och som kanske till och med humor och så där ibland. Men man pratar om att det är en tendens att använda primitiva försvarsmekanismer i högre grad än den neurotiska utvecklingsnivån. Och går vi till psykotisk så är tendensen ännu större. Men en som ligger på neurotisk utvecklingsnivå håller ju på att projicera och, och agera ut någon gång. Och ej förnekelse och allt vad man gör. Det har att göra lite grann med hur pass förbannad man är, hur pass stressad man är. Hur pass ansatt är jaget av kroppen? Här kan vi faktiskt prata nervsystem lite grann. Hur pass mycket arousal har vi i nervsystemet? Det är en aspekt. Har vi ätit tillräckligt? Har vi sovit tillräckligt? Jagets styrka är liksom inte fast. Utan det finns en tendens. För den neurotiska så är tendensen att Jagets styrka är relativt stabil. Men den är varierande. Vilket innebär att, ja, till exempel att, att det här med att störa sig på någon. Bara. Det Bygger regel på projektion och det gör alla någon gång. Liksom. Så den komplexa traumatiseringen, utvecklingstraumat. Det kommer att avgöra bland annat jagets funktion. Det påverkar utvecklingsnivån. Kumulativt trauma tenderar inte att ge utvecklingstrauma lika ofta. Vilket innebär att de flesta som, som har kumulativt trauma ligger på neurotisk nivå. Så bara för, för, för tydlighetens skull. Det vi har pratat om nu det är hur komplex traumatisering påverkar personlighetens utvecklingsnivå. Och vad det innebär när det kommer till de mest grundläggande funktionerna som behöver upprätthållas för att liksom kunna navigera i vardagen på ett funktionellt sätt. Men det här är inte hela historien. utan Personlighetsstrukturen är något mer än bara en utvecklingsnivå. Det är också en personlighetstyp. Och den avgörs i sin tur av vilka försvar som vi återkommer till. Det brukar nämligen finnas ett eller två liksom favoritförsvar. Eller ja, favorit och favorit. Det här är omedvetna processer. Det är ingenting vi väljer eller gör mot oss själva. Utan det är jagets favoriter. Och när favoriten är projektion till exempel. Så brukar det generera en vaksam individ. Och skruvar man upp stressen lite grann så kan man i regel börja prata om en paranoid person. Och nu pratar vi alltså inte personlighetsstörning. Åtminstone inte på neurotisk nivå. Ligger personligheten på neurotisk utvecklingsnivå och vi har projektion som dominerar bland försvaren. Så då pratar vi om en vaksam person som ibland blir paranoid och har det som liksom återkommande tematik på livsproblemen, skulle man kunna säga. Om jaget har en tendens att använda tillbakadragande, vilket innebär att man går in i sig själv, i sin fantasivärld och blir självcentrerad som återkommande försvar. Då kan man prata om en enslig, liksom en, en person som uppskattar ensamhet och introvert. Man kan även prata ibland om en schizoid. Där schizoid betyder avkluven. Man har en tendens att hantera livskriser och sånt genom att isolera sig. Man försvinner liksom bara. Så till vardags så, så är man kanske lite sådär introvert och ja Föredrar att gå hellre på ett museum än på en fest till exempel. Men blir det skilsmässa och då kanske man inte hör av den här personen på månader. Då kan man prata mera schizoida drag. Schizo betyder ju kluven. Den schizoida eller introverta, ensliga personligheten är i regel så pass frånkopplade från andra människor. Det är den minst objektrelaterade personlighetstypen som kan ligga på, på neurotisk nivå. Narcissistisk personlighet och sociopatisk eller psykopatisk personlighet är ännu mer frånkopplade ifrån andra och ännu svårare att relatera. Men jag har aldrig stött på någon med narcissism som inte åtminstone befinner sig på borderline-nivå. Detsamma med sociopatisk. I de fall där introjektion... Vi har pratat om projektion, men inte introjektion. Men där introjektion är jagets favorit där hittar vi en, en ganska allvarsam typ av person med depressiva drag. Introjektion innebär att man upplever saker som kommer utifrån som kommande inifrån, det vill säga motsatsen till projektion. För projektion är att uppleva någonting som kommer inifrån en själv som att det kommer utifrån från andra. En av de viktigaste funktionerna för att kunna bygga en grundtrygghet eller en trygg anknytning är internalisering. Det som gör att vi kan tolerera att vara ensamma till exempel är att vi har internaliserat och skapat inre versioner av gamla betydelsefulla Objekt. Framför föräldrarna. Och där det finns negativa, hatiska skuggsidor hos de här älskade objekten. När man pratar om personer inom psykoanalysen så säger man i regel objekt. Då har man liksom internaliserat dem också. och När de här depressiva dragen kommer fram så är det i regel introjektioner från de här internaliserade objekten, relationerna. Så När en klient säger att ja, det måste bero på att jag är så självisk så kan man som terapeut nästan höra mamma och ställa frågan. Vem är Det som säger det Det där till dig? Det är som att de här inre objektens hatiska skuggsidor pratar genom den här allvarsamma, depressiva typen av personlighet. I regel så är den här personlighetstypen ett resultat av att man har blivit övergiven eller upplevt det som, åtminstone, som att man har blivit övergiven på något sätt. Och Det har funnits liksom en, en önskan om att få mer utav... Man kanske rent av har behövt mer av den här personen. Vilket gör att man inte bara internaliserar utan som en slags kompensation även idealiserar. Helgonförklarar den här pappan, till exempel. De positiva egenskaperna de lyfts liksom fram och en del av minnet och den här liksom, inre upplevelsen av föräldern. Medan de negativa sidorna som, som alla människor har, vi har alla en skuggsida, de tillskrivs det egna självet. Då. Oftast är det ju en, enda alternativet om man inte ska bli förbannad på och känna aggression gentemot den här pappan. Som kanske, det kanske är så att det inte ens är pappans eget fel utan Helt plötsligt så måste han jobba två jobb för att ha råd och försörja familjen. Och Det som händer i barn när de blir övergivna är en ganska intressant dynamisk process. Precis som vuxna så blir barn arga och ledsna och sårade när de blir övergivna. Men till skillnad från vuxna så, så kan inte barn hantera de här känslorna som en följd av deras fysiska utveckling. bland annat. Hjärnan är inte färdigutvecklad och jagstyrkan är naturligt lägre. Så barn projicerar, projicerar de här arga, sårade känslorna på föräldern och tror att föräldern lämnar dem för att de är arga och sårade. Så varför är pappa arg och ledsen på mig? Så inte nog med att jag blivit övergiven, inte nog med att pappa är borta, han är också arg och sårad. Och det blir helt enkelt för mycket. Så ett ett exempel på hur jaget kan hantera det här och det som leder till personlighetstypen depressiv eller allvarsam. Det är att idealisera det förlorade objektet och sen hänföra alla. Introjicera alla negativa affekter, negativa egenskaper. Allt negativt till sig själv. Vilket gör att den typiskt depressiva, allvarsamma dynamiken genererar en genomgripande känsla av att vara en dålig människa. En människa som drivit iväg en älskad person och försöker i regel anstränga sig otroligt mycket för att den här dåligheten som man besitter inte ska driva bort andra människor i framtiden. Och Det här leder till mer idealisering. Om man tror att det är det egna onda som finns inom en som har drivit bort en, en människa. Och då har man ju anledning att anstränga sig enormt för att bara känna positiva känslor för människor som man älskar. Och Det här gör dessutom att den här personlighetstypen har en väldigt svår relation till sina egna fientliga och aggressiva känslor. Man, man vill inte erkänna fientliga känslor i regel. Det är också den här personlighetstypen som är mest sårbar för att bli fast i en relation där partnern misshandlar i tron om att det här kommer att upphöra om han eller hon bara är tillräckligt god. Och jag brukar prata om att det finns ett depressivt spektra. Det finns ett antal personlighetstyper som vilar på den här depressiva kärnan av introjektion vändning mot självet och idealisering som huvudsakliga försvarsmekanismer. Men där individen dessutom använder utagerande och moralisering så hittar vi en självuppoffrande men mest, oftast själv, mer självdestruktiv, självutplånande personlighet. Där det utmärkande är ett defensivt utagerande som medför en risk för skador. De flesta av de här defensiva utagerandena de är till för att hantera någonting smärtsamt som man tror kommer att inträffa. Om man till exempel är övertygad om att alla partners förr eller senare kommer att lämna en. Ja, då kan man agera ut på ett sätt som gör att de faktiskt gör det. För då har man åtminstone bestämt tid och plats för lidandet. Så det är ett sätt att liksom få kontroll. När jaget använder isolering, det här med att skilja känslomaterial från tankematerial. Och I regel finns det rationalisering, moralisering, intellektualisering. Då brukar man kunna prata om en fritig samvetsgrann men också tvångsmässig personlighet. Och det finns två varianter. Den ena är OBSESSIVT tvångsmässig och den andra är KOMPULSIVT tvångsmässig. De OBSESSIVA övervärderar intellektet och uppfattar i regel känslor som något barnsligt, svagt, ibland smutsigt nästan. Och I situationer där fantasi och känsla har liksom en viktig roll, där känner sig den här typen av personlighet ganska lost. Och även om de, de inte har något problem med att etablera kärleksfulla och nära relationer. Så kan det vara svårt för en obsessiv tvångsmässig personlighet att ge uttryck för tjänsterna. Utan känner då oftast ångest och skam. Om den här obsessiva varianten av tvångsmässig personlighet agerar ut, för vi är fortfarande på det här depressiva spektrat, den här depressiva kärnan genom att liksom självstympa sig på känslor och uppleva det som en, ja, som en smutsig del av, av sig själv. Så Det spelar ju ingen roll vilken del av sig själv man föraktar så är det ju per definition ett självförakt. Den kompulsiva som använder handling är mera skulddrivna på ett sätt. Man använder sig av handlingar som till exempel att tvångsmässigt trycka i sig all mat på tallriken fast man är mätt. Man gör sådana saker för att omedvetet upphäva något slags, vad man tror i alla fall, är ett begånget brott. Och Det kan vara så enkelt som att man, i det här exemplet med att trycka i sig all mat, att man fick höra om barnen i Afrika som svälter så fort man tänkte lämna mat på tallriken när man var liten. Så genom att trycka i sig all mat så upphäver man det här begångna brottet. Då. Och Det här vet vi ju ofta hur det kan se ut. Man måste klicka på taklampsknappen x antal gånger för att det ska kännas bra. Man får inte kliva på sprickor i trottoaren. Man måste hem och kolla två gånger ifall man har stängt av plattan. Det är ett sätt att liksom magiskt upphäva skuld. Och det var allt som vi hade tid med den här gången. Jag skulle gärna prata mer om komplex traumatisering och hur det påverkar personlig struktur. Men just nu så behöver jag åka iväg och köpa ett bilbatteri. Vi hörs. Hej!